Yep. Det här är en aktiv byggluggshållare som ligger i tvåpack med silkesdiskant. Så det är samma diskant som sitter i fina studiehuggshållare som sitter i den här. Jag har lite problem här med att få upp den här lådan. Det var jävligt konstigt. Bara konstigt. Vi ska se om det går bättre, för den här har vi bara lite. Så. Och de har EQ. Det finns bas- och diskantkontroll. Och det är stora bygelhögtalare. Så de här är bland de största. Det finns ju 3-tums, 4-tums, 5-tums, 6,5-tums. Och det här är 6,5-tums. Så det här är bland de största bygelhögtalare man kan ha. Om man vill ha ljud ute på en terrass. Så de här kan ju, de här kallar också att sitta under taket. Man kan montera den under taket. Utomhus. Men det får liksom inte komma snö och regn rätt in på dem, utan man måste sitta skyddade under taket. Det gör ju ingenting om det kommer några regndroppar, men om det kommer ihållande så faller de inte med det. Och här ser man då, här är den här silkesdiskanten. Här är basreflexhålet och här sitter en stor 6,5-tums bas. Så det är bastryck i de här, och de väger mycket. De här väger 8 kilo paret. Så den här har då dubbla förstärkare inbyggt. Så att den andra är slav. Kopplas där. Här har bas, diskant, volym. Här står på min strömmen. Där sitter en säkring. Power. Här kör man in ljudet då från sin iPhone. Och här är den här bygeln. Den är stegad. Så att man kan sätta den i den vinkel man vill. Och det är jättebra att den är stegad. För annars så skulle den släppa. Så att man kan sätta in den vinkling man vill ha på ljudet. Och sen... Så nu är det bara att köra. Här är strömkabeln som följer med. Jordal. Här är den. Den är 3 eller 5 meter lång. Den här som man ska ha mellan. Och det följer även med en sats med skruvar. Och plugg. För fastsättning av den här bygeln. Som den ingår. Och den passiva. Jag tror fan de här väger ner 8 kilo. De är tunga som fan. Det är inte några lätta grejer. Här. Och de går från 40 till 20 000. Så det är väldigt, väldigt schysst ljud. Det är guldpläterade anslutningar. Och det är sån här ABS-plast. Så den tål själva. Den tål mycket väta och fukt och så. Det är inga problem med fuktiga utrymmen. Som bilar och båtar går bra också. Och den går ju naturligtvis att montera upp i en bar eller en restaurang. Och ha, det går ju att ha hur många som helst. Man kan ha 8 stycken sådana här till exempel kopplade. Sen finns det även skruvfästen här. Om man vill skruva fast den direkt mot en vägg så kan man köra en genomgående skruv och montera igenom. Och bara sätta den dikt mot väggen då. Så. Ja, och sen kan man ju naturligtvis ställa den så här också, så att den står rakt upp och ner på det här sättet. Det går utmärkt också. Och det är en stark förstärkare på 150 watt inbyggt. Och högtalarna klarar mycket mer. Så att de, som tur är, så är, klarar högtalarna dubbelt så mycket som förstärkaren kan ge. Så att det finns ingen större risk för överbelastning. Som det finns på en del andra modeller som är dyrare. Så det är lustigt att sådana här icke-märkesmodeller som Skytec och så, de håller bättre jämfört med finare märken, för att förstärkardelarna i de här är betydligt mindre än vad högtalarna klarar av. Och på många dyrare märkesmodeller så är det precis tvärtom. Så det är en fördel som är väldigt bra. Och de finns på www.billebro.se. De finns både vitt och svart. Och den heter så mycket som 170.179 170.179 på www.billebro.se.